Hej och välkommen till Hotspot. Idag befinner vi oss i vår studio i Göteborg. Och jag har ingen mindre än Janne Josefsson själv som gäst här idag. Och vi kommer att tala om den svenska journalistkåren och hur journalistiken har förändrats under hans tid som verksam journalist. Välkommen till ett givande samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Janne Josefsson. Hotspot, det låter som tuff journalistik. Ja, det vet jag inte, men vi brukar ta frågor som är lite så här känsliga, lite heta. Och, som inte är känsliga. Som är känsliga, ja, som är känsliga. Precis. Okay. Och sen så försöker vi ha ett väldigt ärligt samtal. Jättevälkommen hit. Ja, tack så mycket. Jag känner mig välkommen. Ja, vad roligt. Ja. Du är ju en legend i svensk journalistik. Den grävande journalisten. Så är det. En del gillar mig, en del avskyr mig. Ja, det blir ju så. Folk, en del blir glada, en del springer iväg när de ser mig och rädda och sådär. Så att det är klart att jag har satt sina spår både inom mig och för min familj och för SVT och för människor. Och på gott och ont är det naturligtvis. Men det är klart att har man varit som jag har varit inom public service, Sveriges Radio, Riksradio, Lokalradio och framförallt TV och så många år, så blir man ju liksom... att folk kommer fram och vill prata och sånt här. Och ibland vill man ju vara lite mer privat och ibland kan man ju liksom... Jag har ju varit med om väldigt dråpliga saker också. Liksom, en av de roligaste grejerna var att vi var ute och skulle äta på någon restaurang. Jag har ju till och med varit med när man ska beställa och sånt där, så ser de att det är jag. Så då ser jag ägarna och de anställda dra genom kött först. Kött och kvar för att granska dem. Ja. Men det här var någon kille som kom fram och jag skulle vilja prata med dig och så här. Så skulle han... bjuda mig på någonting, whisky eller någonting. Då känner jag så att man köper mig och sånt där, va? Och jag säger så här, jag har inte tid nu, du får återkomma till mig. Och så kanske han fick något e-mailadressen och sånt där. Och så säger han så här, men jag kan få bjuda dig på en öl i alla fall. Okej då, så jag, men jag har inte tid att prata med dig. Så då sitter våra sällskap så här och han satt ensam lite vid sidan av. Och satt vi och pratade och jag drack lite av öl och sådär. Sen såg jag bara en hand komma och tog tillbaka ölen. När han kände att han fick inte ut det han ville ha. Så är det med livet. Ja. Jag tänkte att vi ska samtala lite grann om svenska journalistkåren. Ja. Du har ju stor insikt i det eftersom du har jobbat väldigt länge med journalistiken. Ja. Och blanda lite grann med ditt personliga liv och tankar. Första frågan, när började du att vara journalist och varför blev du journalist för? Jag utbildade mig först till marknadsekonom och reklamman kallar det och sånt där. Och då är jag väl 18-19 år när jag söker in, eller 20 år kanske. Eller så är det väl efter jag har gjort lumpen. Det kan vara att jag söker in till journalisthögskolan i alla fall. Och det var då jag tror att jag ville bli journalist, så att säga, va. Och jag var ju jätteglad när jag kom in, va. Men en del gamla klasskamrater kan komma fram till mig och säga, men Janne, du ville bli journalist när du var 11-12 år. Och det hade jag förträngt. Vad var det som lockade att bli journalist? Jag vet inte. Jag har alltid kunnat prata, snacka. Och snacka med vissa situationer och sånt där. Jag har aldrig kunnat liksom slåss eller någonting sånt där. Men pratat och berätta historier och skrönor. Ordets makt. Reflektioner. Mm. Och reflektioner också över vad som händer och inte händer. Så att det var en stor önskan. Jag blev jätteglad när jag kom in på journalisthögskolan. Som var det var fyra terminer, varav en termin var praktik, och då kom jag till radion, Sveriges Radio i Stockholm och sånt där. Så att det var ju ett oerhört lyft. Det var också en tidsanda. Jag var uppvuxen i Biskopsgården, min pappa var Volvoarbetare, mamma var städerska. Hon blev sen en av de första kvinnliga brevbärarna i stan. Och det var ju en tid där vi fick det bättre. Alltså, arbetarklassen fick det bättre, och att jag som inte kom från... de här fina områdena kunde gå på universitet och ta mig vidare upp och sånt där. Det var en tidsanda som var väldigt wow. Och det, så är det ju inte idag. Man levererar inte på samma sätt. Det fanns en möjlighet och en driv och en önska till klassresan. Ja, det var det. Ja. Och absolut. Jag tycker vi kommer in på det lite längre fram här. Men du har ju skrivit en bok. Ja. Som heter Rädd för sanningen. Du kan visa upp den så vi kan se den här i... Ja, den här. Den kommer till pocket här nu. Så att, just det. Rädd för sanningen heter den. Precis. Vi ska lyfta fram den där så vi kan se den så där också. Precis.
Det här handlar ju om ditt liv. Människor är ju rädda för sanningar. Du har granskat dem, konfronterat dem. Men det här handlar väl lite grann om din egen rädsla för din egen sanning i ditt eget liv också, eller? Ja, alltså det är blandat. Ja, det är klart att vissa grejer som, alltså rädd för sanningen, det är ju naturligtvis, vad är sanningen om en människa eller om en ett företag eller en församling eller vad det nu kan vara. Det där är ju väldigt, väldigt svårt. Men det är klart att jag som journalist har velat komma åt sanningen i någon bemärkelse. Det vill säga, jag ser orättvisor, jag ser att någon har gjort någonting som är väldigt klandervärt. Och jag vill till varje pris komma fram till någon typ av sanning och inte att de ska kunna dölja. Där har jag gått väldigt hårt fram. Ibland otroligt hårt och skadat människor. Och jag har använt dold kamera och det vill man ju skriva, men jag helst inte vill råka ut för själv. Mm. Sen är det klart att man själv förtränger saker och man själv kanske inte riktigt. Jag visste ju inte till exempel hela sanningen om min mamma. Jag visste ju att jag hade en bror som blev kriminell. Han var fosterhemsplacerad, men sen hörde av sig ytterligare en bror som säger att han lämnades på Vidkärs barnhem när han var nyfödd, vilket också den andra brodern gjorde. Och det där, när jag läser om det, så är det väldigt tragiska saker med min mamma. Och det är ju inte alltid roligt att höra eller läsa, men samtidigt så ger det en förståelse varför hon blev som hon blev. Hon var väldigt drivkraftig, väldigt bestämd, men hon hade en tuff uppväxt. Mm. Och en av bröderna jag aldrig träffat, han har hört av sig, men jag har inte känt något behov av att träffa honom, och han vill nog inte träffa mig heller kanske, jag vet inte. Men min andra bror, jag hörde i hans begravning och sånt här, och han var ju till och med, han råkade ut för, han placerades upp i Mellansverige och blev steriliserad på 60-talet på grund av att man ansåg att han var inte förståndshandikappad, men hade problem så att säga. Mm. Och det är ju ändå en bro till mig, det är i modern tid, va? Mm. Och det fanns en läkare där som höll på med det där. Man gör det antagligen av väldigt goda skäl, inte av ondska. Mm. Men det blev ju, det här är ju irreversabla grejer om man steriliserar någon. Så jag visste ju att min bror aldrig kunde få barn, han berättade det till mig också. Men han berättade inte hur det hade gått till och sånt där. Sådana där saker kommer ju fram i boken. Ja. Men om vi ser liksom hur det gick då för dina två äldre bröder och hur det gick för dig. Ja. Har du känt liksom då ett samvete att det gick så bra för dig och inte dem? Har de visst på något sätt någon avundsjuka och bitterhet? Nej, att det du tror jag privilegierad? Inte. Den ene har jag ju aldrig umgåtts med. Men den andra, han var väl mera... Båda de två är väldigt... den ene lever ju väldigt arga och förbannade och på livet, kritiserar på mamma. På min mamma, att de lämnar... Vi lämnade nyfödda till ett... Men mamma var ju bara 17-18 år när hon fick sin första son. Mm. Men alltid när vi träffades så stod han upp det här, Jarl hette han, liksom att mamma svek honom och sådana här saker. Och jag försvarade min mamma. Mm. Och det gör jag än idag. Mm. Men jag kan förstå deras känsla. Mm. Men det är inte lätt. Och hon födde på BB här i Göteborg för en sal så obemärkta kvinnor. För hon var ju inte gift, va? Och hade inget jobb och alltihopa där. Och, så jag kan förstå varför min mamma inte kunde klara av de här barnen. Mm. Mer än vad de är mera drabbade av det. Mm. Och det var ju därför hon kanske också la ner väldigt mycket känsla, energi för att det skulle gå bra för mig kanske och min syster. Ska du ta igen det här då? Mm. Det tror jag. Men de pratade aldrig om att ni hade två äldre bröder? Jo. Alltså, nej, när du växte upp? Jo, jag visste ju att min storebror Jarl fanns ju. För varje gång telefonen ringde hemma så var hon rädd att det var från polisen som sa att... För han var alltså, tillhörde så här bilstöldsgäng och sådana här grejer. Alltså, det kände jag till. Jag träffade honom senare också. Men den andra hade jag aldrig någon aning om. Mm.
förrän han hörde av sig. Jarl var den första sonen. Just det. Jag tänkte på, du var ju med i 68-rörelsen och du demonstrerade på gatorna mot USA, att de skulle ut ur Vietnam. Du demonstrerade för det som hände i Chile, 73 var det väl det. Snarare mot, alltså, mot Pinochet och USAs inblandning där. Hur kom det sig att du rycktes med i den här vänstervågen? Var liksom alla ungdomar som rycktes med, och speciellt kanske de då som växte upp då på Hisingen, Biskopsgården? På universitetet. Ja. Det var ju övre medelklassungdomar som blev väldigt radikaliserade. Det var ju inte arbetarungdomar där. Nej. Det var medelklassens. Jag var ju arbetarungdom och därför hade jag svårt för dem på journalisterskolan. De klädde ut sig till arbetare, men de var ju inte det. Liksom. I muraskjorta och det som fanns ju inte, och särskilda skor och sånt där. Och jag hade jättesvårt för det. Och jag var ju, mina föräldrar var ju socialdemokrater, båda två. Mamma var aktiv socialdemokrat. Men jag blev liberal, så jag gick med i Folkpartiets ungdomsförbund och sen i Liberala studentförbundet. Men jag blev radikaliserad, så att jag var med och ombildade Liberala studentförbundet i hela Sverige till Frihetlig vänster och Frihetliga socialister. Var inte Per Gahrton också med i det här? Ja, Per Gahrton var i det här gänget. Han var ju ordförande för FPU. Jag påverkades rätt mycket av Per Gahrton. Jag träffade honom senare. Som journalist, och jag hade med honom när jag var programledare för Debatt och sådana här saker. Väldigt ivrig, väldigt insatt, väldigt begåvad person. Men jag blev ju inte det som många kanske tror, eftersom jag har gjort väldigt mycket om klassamhället och orättvisor i det svenska samhället, att jag skulle vara kommunist. Jag hatar kommunismen lika mycket som jag hatar nazismen. Och har alltid gjort. För att den är totalitär. Ja, det är totalitär. Du såg ju också baksidan, den vurm som då fanns för Maos Kina, Pol Pots Kampuchea, tala inte om Castros Kuba. Det var fruktansvärt. Ja. Min pappa gillade Castro, för han hade gått med Amerikabåten där och sett hur fattigt det var och sånt där. Men annars var han ju också socialdemokrat. De enda gången de inte röstade på Socialdemokraterna, min mamma och pappa, det var med min syster, hade fått barn och hade ingenstans att bo. Och då röstade pappa på kommunisterna och mamma på högern, kommer jag ihåg. Sånt där. Men alltså det här, jag började skriva också på studenttidningen här. Och då skrev jag en artikel, Diktaturen i den proletära maktens dräkt. Vilka år var det här? Detta är väl 72 eller något sånt här. Och det vill säga kommunismen. Och det var nära att jag gick med. Jag blev väldigt påverkad av Olof Lagerkrantz, som var chefredaktör för Dagens Nyheter. Han var i Kina och skrev fantastiskt positivt om Kina. Under den värsta tiden egentligen. Va? Och jag som, det var därför jag kom in på journalisthögskolan, tror jag också. Att jag började läsa Handelstidningen, Dagens Nyheter, Göteborgsposten och alltihopa. Och när vi kom, det var ju flera dagars provning för att komma in då, så är det en journalist och en psykolog man träffar. Och sonen till den här journalisten kom fram till mig här för inte så många år sedan. Han sa att pappa sa att du skulle få komma in på journalistskolan. För han var så imponerad att en kille från arbetarklassen läste liksom de här tidningarna. En äkta arbetare och inte lajvande arbetare. Ja. Precis. Men Olof Lagercrantz, jag gick på det där, så jag tänkte jag skulle till och med kanske emigrerat till Kina. Och jag gick med i Svensk-Kinesiska vänskapsförbundet. Men jag var med på ett möte bara. Och det var på Masthuggstorget här i Göteborg. Inte långt från det här vi är nu. Och jag ställde en fråga, för då hade de precis skjutit ner en person i kommunistpartiet där, som heter Lin Piao. För han hade mera försonat sig med Sovjetunionen och sånt där. Så frågade jag, varför sköt de ner honom? När han var folkets förrädare. Hur vet ni det, säger jag. Jo, men vi har fått reda på det från ambassaden, att han var folkets förrädare. På vad sätt var han folkets förrädare? Ja, det har vi ingen aning om, men det får vi utgå ifrån. Så här. Tack och adjö, så då. För sån organisation vill inte jag tillhöra, så gick jag bara. Nej, men alltså just det här inom vänstern, det här diktatur, alltså en kommunistisk diktatur, hur god den än är i början, så bryter den ner. Jag är för demokrati,
ännu mer demokrati än vad vi har. Den blir ju alltid förtryckande, ja, det är klart, utan undantag. Men vad är det som gör att unga människor ger sig hän till revolutionära vänsterrörelser? Nej, men det är ju naturligtvis... Alltså, tiden då, ja, när jag började plugga och var tonåring och gick ut i världen, den var ju helt annorlunda. Efterkrigstidens generation, allt var möjligt. Och det var ju en tid, Sweden the middle way, liksom, och det var en sa man att man var från Sverige så kände folk till Sverige som ett väldigt speciellt välmående land och sånt här. Idag så är det ju helt annorlunda. Och man kan ju se radikalisering nu också, det som händer i Israel och mellan Israel och Hamas och palestinierna och sånt här. Jag är kritisk till exempel mot regeringen i Israel. Jag har kritik mot Israels sätt att nu bomba Gaza. Men Hamas är ju en muslimsk islamistisk riktning som är en terrororganisation. Mm. Men det finns det, här ser man ju en radikalisering. Jag tänkte vi ska komma in på det. Alltså, ja. Ser du känner du igen mönster idag med det som hände i 68-rörelsen av att man liksom på något sätt sätter reflektion på paus och ger sig hän emotionellt till sådana här revolutionära rörelser som Hamas är. Jag såg nu i sista dagarna här nu så har det cirkulerat amerikaner som tycker att Bin Ladens Open Letter to America är fantastiskt och öppnar deras ögon. Ja, ja. Alltså det är liksom, det är på samma galenskap som skedde när man stödde Pol Pot och Mao Kina. Jo, men det är klart att har du ett ursprung i Palestina, du har släktingar där och det som händer nu så blir man ju, eller de blir radikaliserade och så går de över till inte bara att visa palestinska flaggan utan de kanske till och med talar om att förinta Israel. Och man pratar om att det är rätt att ge igen och mörda och alltihopa det här. Man ser ju detta nu. Så verkligheten leder till radikalisering. Därför måste man ju försöka, så länge man själv inte är involverad i det, så måste man ju se till liksom, varför sker detta nu? Och vem var det som började? Det var ju ändå Hamas här. Men sen har ju detta går ju tillbaka till 1948 och en konstruktion. Men det var ändå FN. Om vi ska lita på några så är det väl FN som säger här ska man kunna ha ett land som heter Israel. Ska vi förinta det? Ja, då är vi ju tillbaka till antisemitiska tider och nästan naziperioden och sånt här. Så att det är väldigt farliga tider nu. Jag är mer oroad. Tidigare var jag alltid taggad av saker och ting liksom, och opponera mig och tog ställning och sånt där. Och det gör jag nu också. Jag tar klar ställning för Ukraina mot Putin och Ryssland och sånt där. Men jag inser ju att vi är förfärligt nära kanske till och med ett världskrig. Det behöver inte hända så där väldigt mycket för annat sen är en helt ny värld. Mm. Och om man tittar liksom på en kartbild av vilka som är demokratier i världen så inser man ju hur få det är. Mm. Att de blir färre. Ja, ja. Mm. Men jag tänker på den här radikaliseringen då. Du har ju de då som kanske är palestinier eller du har muslimer. Jag ska inte säga att jag har förståelse för att man stödjer Hamas där. Men jag har ännu mindre förståelse när jag ser svenskar ursäkta Hamas. Mm. För det är så likt det som skedde då på 70-talet. Mm. När man då stödde de här revolutionära vänsterrörelserna som mördade människor. Mm. Vad tänker du när svenskarna liksom ursäktar Hamas agerande 6 oktober? Nej, jag har svårt för det att man helhjärtat stödjer Hamas i vissa vänsterlägen här i Göteborg och i Sverige. Absolut. Men det har att göra med att de är förbannade och de tycker att Israel går för långt. Och det kan jag hålla med om. Va? Men när det svänger så långt att man kan säga att man stödjer Hamas. Då känner jag att Hamas är en terrororganisation. Men det är klart att det är ju tillvaron som skapar terror. Liksom, det är också som Sverige. Vi får inte glida isär för mycket.
Vi har ju byggt liksom murar och vallgravar i Göteborg här nu, om vi pratar om Göteborg eller Sverige. De rika har tagit till sig och så fifflar de bort skatten och sånt där. Och så har vi då områden där ungdomar känner sig uttittade, de får inga jobb, framförallt killarna klarar inte skolan och såna här saker. Så att det är helt skilda världar. Den polariseringen är väldigt, väldigt farlig. Mm. Och i mörka stunder kan man ju tro liksom att det var en period av kanske 50, 60, 70 år i Europa, och Sverige var en av dem, där vi fick det bättre, även de där nere och sånt där. Va? Så att alla har ju ett ansvar för vilken samhällsutveckling vi har. Mm. Hur mycket har din bakgrund präglat din världsbild? Du talar ju nu om människorna där nere och ja, att de ska komma upp och göra klassresa. Du fick själv vara med om det. Mm. Väldigt många i din generation gjorde klassresor. Mm. Enorma klassresor i Sverige. Ja. Väldigt positivt. Men har du, liksom, är det här som har drivit dig också i din granskning och på något sätt att det är din resa, det är din bakgrund, det är din mammas bakgrund som har liksom varit kanske en undermedveten drivkraft till och med i din journalistik? Ja. Det kan säkert vara så. Det finns ju en väldigt stor risk och fara med det också. Mm. Det ska ju egentligen, en journalist ska ju vara inte bias, utan den ska ju vara neutral och sånt här. Men det är klart att det jag har gjort har ju präglats av att skildra klassklyftor, människor som har makt och gör saker som är verkligen klandervärda och sånt där. Så att det har påverkat mig. Men det är också viktigt, för att under den perioden jag har jobbat som journalist så har vi fått en otroligt större makt också. Va? Och att ha liksom, att vara programledare för prime time i Sveriges Television i miljonpublik, va? I Uppdrag granskning eller någonting, det är ju en kolossal makt som jag själv har fått. Går jag opåverkad från den, eftersom jag anser att ingen annan gör det, så gör inte jag det heller. Därför är det viktigt att, och liksom, jag har ju använt teknik också som verkligen avslöja människor på ett nästintill förnedrande sätt. Det vill säga att jag har kanske en hemlig inspelning som jag inte berättar om. Och så sitter en person framför mig, precis som du sitter framför mig nu, och säger nej, jag har aldrig gjort det här. Men, och så har jag en bild på det här, eller kanske till och med en inspelning där man ser att den här personen gör någonting. Det är ju en avklädning, ett avslöjande, så jag själv inte skulle vilja råka ut för och sånt där. Va? Och jag vet ju att Valstugereportaget som kanske avgjorde valet 2002. Det har ju skrivits 3-4 böcker. Det är ju inte bara de här politikerna som far illa, som mår dåligt, blir utpekade, förlorar sina positioner och sånt där, utan familjerna, barnen. Alltså det blir en otrolig... Det är ju antagligen, eller jag är säker på, att jag skulle hellre välja så fall att få 5 år på sluten isolering på Kumla fängelset än att sitta i tv och bli avklädd. Alltså. Och jag vet ju, jag ringde ju någon person här bara för ett par år sedan när jag gjorde en uppföljning av olika reportage jag har gjort. Och det var en person som for väldigt illa. Men rätta i det vi gjorde var Hannes Råstam och jag som avslöjade honom. Och så. Och så ringer jag honom. Och då har det förflutit 25 år. Och så säger jag, ursäkta mig, jag heter Janne Josefsson, jag vet inte om du kommer ihåg mig. Om jag kommer ihåg dig, säger han då. Vet du att jag nästan tog livet av mig på grund av din framfart? Och det är klart att om inte annat så måste man ju inse då att... man har skadat människor väldigt mycket. Eller när vi fick Stora journalistpriset, Hannes Råstam och jag, för att polisen stampade ihjäl Osmo Vallo i Karlstad någon gång på sent 90-tal. Det är klart att utpekandet av de poliserna som vi gjorde, vi fick ju med dem, det var ju fruktansvärt. De blev av med sina jobb, och det var ju rätt att de gjorde det. Va? Men det, du vet att det... Men det ligger ju en aspekt till. Alltså det ena är att bli avslöjad och förlora jobbet. Det andra är att
göra det inför hela Sverige. Mm. Det blir ju liksom en offentlig avrättning av människor som de aldrig kan komma tillbaka till. Och då är jag frågan, ska vi förbjuda det? För då är vi inne på liksom att, kasta ut yttrandefriheten. Mm. Nej, det ska vi inte göra. Men den makten vi har som journalister, den ska vi försöka värna om. Men det innebär också att vi måste vara öppna för den kritik som finns. Till exempel att vi är ensidiga. Vi måste bygga in en djävulens advokat, som jag kallar det. Som inte bara säger, bra Janne, det här gör du jättebra. Oj, vad nu fick titta siffror. Utan har du verkligen tänkt efter här? Har den personen du granskar fått sina bästa argument och sånt här? Va? För att folk har ju delvis, tycker jag, många gånger rätt i kritiken att vi är ensidiga. Jag har jobbat inom public service i stort sett hela mitt liv. Jag vet att de flesta har varit miljöpartister eller vänsterpartister. Va? Förstår du? Och då kan man, nästa fråga är, innebär det att det har påverkat vad vi har tagit upp eller inte tagit upp? Ja, det har påverkat och det påverkar. Och det där, då lever vi farligt, för då göder vi föraktet mot journalistkåren. Och jag har ju sett det här i andra länder, i Italien, Beppo Grillo ett antal år sen, liksom, han vägrade att prata. Han blev det största partiet, femstjärnspartiet, va? Ja, femstjärnspartiet. Ja. Och han sa bara så här, stick bara. Jag vill inte prata med journalister. Och folk jublade och applåderade. Och det där har vi ju sett även i USA under Trump, liksom, att vi fattade inte hur Trump kunde vinna. Vilka bälten av människor som liksom i USA var osedda och såg att han var hjälten och sånt där. Om vi som journalistkår själva är förblindade, så lever vi farligt. Och det gör vi också. Det finns stora risker att det blir inskränkningar. Jag tror att folket alltid på någonstans söker rättvisa. Och då när ni då har så mycket makt, för du säger att du granskar ju makten, men du har ju större makt än den du granskar. Absolut. Och när folk känner då att den här granskningen blir orättvis, och det är inte bara enskilda fall här, utan det blir ju som en rättegång där det bara finns en åklagare och en domare. Mm. Det finns ingen försvarsadvokat, du kan inte försvara dig emot media. Nej, för vi är ju åklagare, och domare. Och möjligtvis försvarsadvokat. Nej. Då får man bygga in det, men vi är åklagare, domare och skarprättare. Ja. Förstår vi alla? Ja. Och så måste, eller det måste inte vara så. Jag anser att det ska vara det, men det innebär ett otroligt ansvar, inte minst i public service. Men var är försvarsadvokaten i det här? Vad sa du? Vem kan försvara sig själv? Jo, men alltså det handlar ju om hela här apparaten. Det handlar ju om våran etik och vårat sätt att göra det, att jag ska kunna se mig själv i spegeln efteråt. Har jag verkligen gett den här människan en rättvis skildring av honom? Det är klart att, vad ska vi säga, om vi tar mutskandalen här i Göteborg som skakar om, och vi i Göteborg kallades Muteborg och sånt där. Det är klart att vad vi tar upp där är ju till exempel en person som jag bodde nästan granne med. Och kvällen innan programmet skulle gå, så ser jag honom stå på balkongen på andra sidan och rökte så här. Och jag tänkte, undrar vad han tänker nu. Imorgon får han väl sparken, vilken han också fick. Va? Mm. Ska jag kunna se honom i ögonen efteråt? Ska jag kunna möta honom och säga, vi gav en rättvis bild? Det är klart att vi gav bilden av att han hade gjort saker som var väldigt, väldigt klandervärda. Och det måste vi ta upp. Vi kan ju inte ta upp allting han har gjort. Att han kanske är fotbollstränare och gör väldigt gott jobb där och sånt där. Men vi måste liksom inse vilken skarprättning det är. Mm. Det är som jag säger, jag skulle själv inte vilja råka ut för mig själv. Förstår du? Mm. Fick jag reda på att vara en sån här journalist som jag då liksom, så skulle jag också bli skraj. Mm. Men samtidigt gäller väl att det måste ju finnas den funktionen i samhället som har kunskap, uthållighet, resurser och en vilja att avslöja, men också avslöja
allt det som kan vara klandervärt. Jag vet att jag och några kollegor tog upp att vi skulle göra om bidragsfusk till exempel, att, och fusk inom välfärden, LSS och sådana här saker. Och då fanns det inom relation liksom att det ska vi inte göra, Janne. Varför inte det? Nej, men det gynnar bara Sverigedemokraterna. Jaha. Så vi ska inte ta upp detta som är ett samhällsproblem. Att vi gjorde till exempel att väldigt många fick pensioner trots att mammorna hade flyttat ut eller föräldrarna flyttat tillbaka. Och så fick de, eller till och med var döda och sånt där, och begravda och fortsatte att få. Eller vi har gjort dem inom LSS. En otrolig massa pengar som går till att det är till exempel en person som har sammanlagt 20 olika som ska hjälpa den personen som sitter handikappad. Mm. Det var bara en kusin som hjälpte den här personen. Resten var bara på pappret, va? Mm. Och de hade kommit hit från, ja. Alltså det, eller till exempel det romska lägret i Malmö. Som jag bestämde mig för att jag vill granska det och se hur det är. Då var det också sån här, men det ska du inte göra. Men varför ska vi inte göra det? De som inte vägrar flytta från en fastighet. Mm. Det var väl en 300 som bodde där. Och till att börja med då så kastade de ju sten på mig och min kollega som var fotograf och sånt där. Men jag är aldrig rädd i de sammanhangen heller, utan jag tycker jag ska berätta varför jag vill göra det här. Mm. Så småningom fick vi också göra det. Och då ställer jag de här frågorna som... Här har ju kommunen satt upp vad det var, 4-5 toaletter, men det användes inte och det var så nedgånget allting. Och jag ställde mig, varför är det så skitigt här? Och vi visste att det var prostitution, det var stölder, det var kriminalitet och sånt här, va? Och andra journalister tyckte att det var för jäkligt. Och sen dröjde, och så frågade jag polisen, varför gör inte ni någonting? Det här är ju en ockupation. Och ska man låta, bara för att människor är fattiga och kommer från ett annat land, att de kan bara ta ett område och sånt här? Och polisen gjorde ingenting, för de var också rädda att få dålig kritik och sånt här. Men efter det här reportaget, när vi tog upp och visade hur det var, så stängdes det hela. Och då fick jag kritik för att jag gjorde det. Medan jag menar att inte ställa de frågorna till de här personerna. Det är ungefär som att säga att du är inte tillräckligt nog för att klara den här frågan. Så jag ställde inte den frågan. Mm. Och det hade varit 100 journalister där innan som bara hade pratat hur fint och bra det är. Och du vet, allt det där. Sånt jag klarar men, inte. Men jag tänker på det du beskriver här nu från dina kollegor. Då. Det är ju en maktanalys. Ja. Den här maktanalysen måste väl ha kommit under 68-röret, så du nämnde att det var som ett rätt lämmeltåg in till Journalisthögskolan, som vi kallar Kommunisthögskolan. Är det här det sker ett paradigmskifte i tänkandet, hur man ser på samhället? För man drivs ju också av en drivkraft av att vara världsförbättrare. Mm. Hur mycket påverkas den svenska journalistiken av 68-rörelsen? Jo, det gjorde det väldigt mycket, och idag kanske på andra sätt. Men framförallt för mig är det liksom att vi måste kunna berätta om vad som är sant och vad som är rätt, oavsett var vi står politiskt. Och vi men det måste har vi kunna inte granska. Kunnat? Ja, men alltså, om man tar också det här med... De afghanska barnen som många gånger var äldre än vad de utgav, eller de var äldre än vad de utgav sig vara. Och man liksom, ingen tog upp det, va? Och jag och en kollega, vi bestämde oss för att gå till botten med det här. Och det visar ju sig då att sa du att du var under, om du var 17 eller 16 år, så fick du en socialassistent, du fick bostad, du fick stanna och sånt där. Och alla var 17. Ja. Och hade jag flytt från andra sidan världen så hade jag väl också, om jag hade fått den kunskapen, sagt det. Och de tog ju sig över många länder i Europa till Sverige, för de hade hört talas om det. Ingen ville att vi skulle ta i det. Mm. Och då tänkte jag, jag vill ta reda på allt det här. Och vi gjorde om till exempel en person då som skulle flygas tillbaka till Kabul. Och journalisterna skrev gråtmilt om hur hemskt det var att han flyttades ut. Vi följde ju med till Kabul, och vi fick också reda på att han hade använt 11 olika identiteter i Europa.
Och då blir det ju, och det kan man säga på förvaret och migrationsmyndigheterna kanske inte, deras akter kanske inte får tag på, men migrationsdomstolen är det öppet så man hade kunnat ta reda på det. Och det där klarar inte jag om, att vi ska av något enda skäl dölja saker, för då blir det inte rätt. Så vi tog ju reda på det, och, så, och jag var i Stockholm och det var demonstrationer. Och Fatemeh hette hon, tror jag, som var talesperson för dem. Och de var utanför LO, Norra Bantorget, där satt de. Och jag var ju där och en fotograf. Och vi lyssnade och vi ställde frågor och sånt där. Och så säger hon vid varje tal, de skickas till döden om de skickas hem. Till säker död, säger hon, va? Och hon hade säkert blivit intervjuad av 100 journalister innan jag intervjuade henne. Och för mig är det ju liksom, det behöver du inte gå på journalistskolan, för då, när jag intervjuar henne så frågar jag, du säger att de skickas till säker död. Du säger att de skickas till döden om de får åka ut från Sverige. Ja, säger hon. Vad har du för belägg för det? Den frågan är, du behöver inte gå på, det var självklart. Vad då för belägg? Jo, men du måste vara belägg för om du säger att de skickas till säker död. Ja, de flyttas till, de skickas ut till säker död. Jo, men beläggen. Nej, men jag menar inte fysiskt död, säger hon. Jag menar att man psykiskt dör. Mm. Varför är det inte en enda annan journalist som har ställt den frågan? Det är för mig helt obegripligt. Då är det inte journalistik längre. Och den frågan ställer ju folk på sociala medier hela tiden. Ja, men det är klart. Vad menar de med det? Ja. Men de som har som yrke att ställa frågor ställer inte den mest självklara frågan. Nej, men det, och då är väl nästa fråga, varför ställer jag den då? Ja, för mig är det en självklarhet att vem den är, så ska jag kunna ställa de tuffa frågorna, vad jag själv än tycker. Jag kan tycka att det, jag är inte liksom klar över hur vi ska klara med invandring och allt. Och jag vet ju bara att jag inte är rasist, men det är inte lätt att säga bara så här, öppna era hjärtan och så kommer allihopa sånt här. Och jag intervjuade ju politiker då också, då när det var väldigt in människor. Jag kan förstå som världen ser ut, och nu kan det ju vara också av inte bara krig och elände och fattigdom, utan det kan vara miljöskäl och du vet allt möjligt sånt där. Det är ju inte helt lätt att bara säga nu ska vi ta emot alla. Och där har man ju också duckat, eftersom jag har sett med egna ögon, eftersom jag har gjort så oerhört mycket om förorter i Stockholm, i Göteborg, i Malmö, Rosengård, Fittja, Bergsjön, Biskopsgården och sånt där. Så jag har ju sett den här utvecklingen, och jag vet att, att det till väldigt stora delar är unga invandrarkillar som skjuter. Och nu har vi ett Sverige där det skjuts, det sprängs, det mördas och sånt där. Och jag som har varnat för den här utvecklingen, så menar jag att nu vet man ju inte vad man ska göra, och nu händer det ju saker nästan varje dag när man ändrar lagen och sådana här saker, va? Att man liksom, och att journalistkåren inte har varit på... Får jag bara fråga dig här i det här, alltså Sverige har gjort en resa från eller trygghet, välstånd, du talar om de här åren när alla kunde göra klassresa, alla hade den möjligheten. Och idag har vi ett annat Sverige med oro, kriminalitet. Absolut. Man känner att saker liksom går ur vår kontroll. Ja. När en sån resa sker, då bör ju ske också en självrannsakan i ett land. Hur kunde vi hamna här? Vilka var delaktiga? Vilket sätt var delaktiga? Hur mycket anser du att journalistkåren har ett ansvar att debatten inte fick vara fri, då som varnade kring det här, stigmatiserades, som man la ett lock på hela debatten? För du själv såg ju baksidorna här, och du såg att journalisterna mörkade. Hur stort ansvar anser du att journalisterna har? Mycket stort ansvar för att man inte fick de här tuffa frågorna som de skulle få. För att det är inte meningen att vi som journalister ska ta ställning för det ena eller andra, utan vi ska ju granska, men vi kan ju inte bara liksom, jag ställde frågor. Robin Aschberg och jag var inbjudna till grävseminariet i Växjö för ett antal år sedan, och det var jättemycket journalister, och jag frågade då ett antal frågor, bland annat frågade jag, hur många av er tycker att vi har tagit emot för många flyktingar i Sverige? Ingen räckte upp handen. Ingen. Och då säger jag,
Det kan ju bero på att ingen vågar räcka upp handen. Eller så beror det på att, jag kan ju lova er en sak, ni är ju inte representativa för det svenska folket. Jag säger inte att ni har fel, men förstår du, det är klart att om ingen av alla dessa 300-400 journalisterna räcker upp handen, och jag vet ju, det var ju därför vi gjorde Valstugereportaget, att det här diskuteras ju ute på byggbaracker, på krogar och överallt och sånt där. Och om journalistkåren är totalt orepresentativ så blir det ju problem. Men får jag fråga, när 300-400 personer, du får ställa en fråga, ja, ingen räcker upp handen. Nej. Beror det på att ingen tycker det? Eller beror det på att ingen vågar räcka upp handen? Jag vet inte. Mellan vägg och skål. Du har ju suttit i fikarum med människor. Du har ätit middagar med dina kollegor. Du är kompis med vissa av dem. Har de en åsikt privat och en annan åsikt när de är i sin yrkesroll för de ska betala sina amorteringar, de är rädda kanske att förlora sitt jobb eller bli utfrysta eller ses som rasist. Jag tror det är olika. Jag har träffat, det fanns ju en paroll också som jag har hört i demonstrationer och sånt där. Ingen flykting har något val, ingen flykting är illegal. Mm. Det innebär ju så fall att du ska ta emot alla. Och det har jag ju diskuterat med andra journalister som tycker att det ska, ingen ska vara illegal. Den som vill flytta till Sverige ska få göra det. Problemet är ju att det får konsekvenser om vi inte heller kan härbärgera dem på ett bra sätt, så att säga. Så att det, och det är ju det som har skett att alltså vissa områden här i Göteborg till exempel, det bor ju inga svennar kvar överhuvudtaget. Det här har man ju sett sedan lång tid tillbaka. Det får problem, man blir påverkad av det. Jag blir det på det sättet att när jag kan se vissa mellanöster killar komma på bussen och med sina attribut och sånt där, så skulle jag vilja säga, kanske en sen kväll i bussen, vad gillar ni i Göteborg, vad kul, vad bor ni någonstans här? Istället blir jag rädd, va? Och det där är farligt när det inte vi kan blandas, att vi lever i skilda världar. Och ofta ser ju många av de här killarna har ju väldigt svårt för skolan, och de ser vad de uppfattar som rasism och att de blir motarbetade, och så får de då, kommer de in i kriminaliteten. Vi har ju en häxbrygd har vi byggt upp här nu, alltså, och hur vi ska komma ur det, faran nu är ju att man tvingas ta till åtgärder som är odemokratiska och som vi inte känner igen från en demokrati. För vi har inga andra möjligheter. Nej, det är möjligt att det är så. Många bland vanliga människor, lågutbildade, såg det här tidigt. Mm. För de själv levde i konfrontation med det här, eller i alla fall för att ha friktion med det. Ja. Det verkar som det har sjunkit in hos de flesta politiker. Mm. Men är journalistkåren som liksom sist kommer till den här insikten? Ja, det tror jag nog. Alltså, men det är ju också så här. För de ska ju vara de som ska vara först egentligen. Det är ju väldigt illa betyg för journalistkåren i sådana fall. Om de är sist på bollen till att insikten sjunker in. Ja, det här är farligt för journalistiken. För att om folk tappat förtroendet för det som vissa gör och vissa har gjort, så drabbar det till slut att journalistkåren möter inte respekt längre, utan det är absolut min uppfattning, och jag är då inte att vi ska stänga alla, alltså det finns inte möjligheter att göra det, men vi måste också se till att alltså Sverige. Du vet, många kommer ju till Sverige där släkten betyder allt, va, till exempel. Men när de kommer till det landet i världen där släkten betyder ingenting, det är ju helt bortidentifierat i Sverige. Och det gör ju att det blir krockar. Vi hade ett Sverige som var känt för att du har trygghet om du var anställd, det här medbestämmande lagen och LAS och alltihopa. Det gjorde att de kom ju inte in heller i det här landet. De kunde köpa en flygbiljett på Ryanair för 198 spänn, så kunde de åka till London och få jobb direkt, visserligen i en lägre lön. Alltså Sverige, det vi var stolta för, var
väldigt extremt svårt att komma in i. Och till slut gjorde de ju så att de, vad det gäller, eftersom släkten inte tar hand om sina gamla mammor och papper och alltihopa och så här, utan det är ju, vi har ju anställda från kommunal som tar hand om det och så här. Och då satt man ju då många arbetslösa invandrarkvinnor, och så när någon sa så, de måste ju kunna svenska, då var det rasism att säga att de ska kunna svenska. Idag ser ju alla med om att de måste kunna svenska. Jag menar, jag känner ju folk som, jag hade en kollega på Radio Göteborg som ringde mig och berättade hur han hade det. Han hade berättat under en 14 dagars period kanske 20 olika som kom. Ingen kunde svenska. Mm. Han prenumererade på Göteborgsposten, och så frågade han någon, för han satt i rullstol, så här, kan du hämta Göteborgsposten? Och då kom de med toalettrulle istället. Alltså det är inte värdigt, vare sig hur han blev behandlad, han lever inte längre. Och de som jobbade med det, det är ju inte värdigt det heller. Men varför var man rasist om man sa det då, men inte nu? Då var det väl snarare att, jag tycker det är en otrolig utveckling. Hur kommer det sig, Jenny, att när vi pratar om juristkåren, när vi pratar om Sverige, så hamnar vi alltid i frågan kring invandringen? Bara för att den har... Det är ju där, det är ju kanske i många andra avseenden också, men där har journalistkåren svikit mer än något annat. Det är det som folk naturligtvis påverkas av. Det försökte man ju nästan gömma undan också, det här. Jag har varit inne på fängelse, jag vet vilka som sitter där och varför de gör det. Men det är ju inte så att det är genetiskt att de här killarna, invandrarkillarna, första andra generationens invandrare, ska bli kriminella. Inte alls, utan det är en samhällsutveckling som vi inte har klarat av, som har lett till att de har drabbats. Till exempel att, jag kan ta ett väldigt konkret exempel i Rosengård, när vi gjorde om högstadiet där. Där det visade sig att framförallt killarna klarade inte högstadiet, så de kunde gå vidare till gymnasiet. Jag tror det var 85% av killarna som inte klarade det. Mm. Och de la ner högstadiet då i Rosengård. Det innebar ju att de kriminella kunde ju liksom säga, kom, vi skiter om du kan svenska eller räkna eller någonting sånt där. Men de var ju tvungna för att bli murade, snickare eller bilreparatör eller någonting, så var du tvungen att kunna gå in på ett gymnasium för att få den utbildningen. Jag tänker så här, förstår jag, du det? Jag tänker så här, att vi har haft det gamla Sverige som har byggt oerhört höga krav på att komma in på arbetsmarknaden med LAS och alltihopa. Höga löner också, absolut, så att det inte lönar sig inte att anställa lågkvalificerade folk. Vi har akademisering av skolan, där ska du gymnasiet, ska du läsa alla grundämnen. Ja. Så får vi in folk in i Sverige som inte alls kan matcha det här. Och det här, vad de är och murarna vi har byggt upp är så höga. Mm. Så det är klart de inte når upp, och då får vi den här spänningen att vi inte riktigt har... Vi har tagit för givet att de ska ha samma kunskaper och förmågor som den svenska befolkningen som är född här har. Mm. Är det här som är problemet? Det här, att det liksom, jo, men det är ju därför det också dyker upp det här liksom att Sverige, där kidnappar man barn och sånt där. Va? För jag satt ju vid något tillfälle i Hjällbo här i Göteborg med en palestinsk man. Och kvinnan satt och tittade på någon arabisk kanal och sånt där. Och han satt med en sån här dunk med bensin. Han skulle tända eld så att hela huset skulle brinna upp. Va? Av vilket skäl? Jo, för han hade blivit kallad till skolan i Hjällbo. För de skulle omhänderta deras pojke. Och då kommer han till skolan, och där möter han två rätt unga tjejer. Den ena är rektorn för skolan, den andra är socialassistent. Han kunde inte begripa, hur mycket jag än förklarar för honom, att i Sverige får man inte aga barn. I Sverige får samhället, de har rätt att ta barnen om man finner att barnen far illa i familjen och sånt där. Men du vet, det är som kulturkrock som inte vi kan nästan förstå. Men du förstår vad jag menar, att det blir enorma. Det är ju därför, det är ju så. Att man kan ta barn. Och det är ju så att
socialen har den rätt, det finns en lagstiftning. Och det är så ibland naturligtvis att de placeras då i kristna hem kanske, eller oreligiösa hem, och inte i bland muslimer. Och det uppfattar ju de då att orsaken till att de sätter det i en familj som är kristen är för att göra dem kristna. Det är ju inte det som är... Men det blir ju sådana otroliga missförståelser, och det blir... Och man tänker så här, hur kan de tro detta? Och du vet så här... Just det. Du har jobbat mycket mot granska korruption. Mm. Du vann ju pris med din grupp då kring det här Telia Sonera korruptionshärvan i Uzbekistan. Genom dina granskningar så sätter du ljuset på saker och ting som förekommer, som liksom ingen av oss riktigt vill anse att det bör göras på det sättet. Men grund och botten måste ju finnas en moral hos människorna där man har egna spärrar. För det går ju liksom inte bara att hålla på med avslöjande, för det räcker inte om det inte finns en grundmoral. Tycker du under dina år som journalist att moralen har sjunkit i Sverige bland folk, eller är det likadan eller är det ökat? Jag kan inte säga exakt, men alltså, om man tar religiösa grupperingar, så kommer in på det, kristna eller muslimska och så här. Vi gjorde ju till exempel om vi gick in med dold kamera i rätt många moskéer. Två kvinnor utgav sig, och de hade burka och sånt där, och de hade dold kamera och sa att mannen misshandlar den ena utav dem och är otrogna. Och det visar ju sig att, snacka om double talking liksom, att då säger de att ja, men du måste göra som din man säger, och till och med ska inte polisanmälan och sånt där, va. Men vi har också varit inne i kristna församlingar en hel del, i Livets ord, Knutby, Jehovas vittne, scientologerna, ja, alla möjliga sådana också, där vi också har funnit den här dubbelmoralen, liksom, att det händer saker som är förfärliga. Så det är ju ingen garant det heller, att man utåt sett så står någon predikant eller någonting och säger någonting som är väldigt bra och sånt där. Sen utnyttjar den predikanten situationen i pingstkyrkan eller vad det nu kan vara, och utnyttjar unga kvinnor sexuellt. Det har ju funnits allt möjligt sånt här, va. Knutby var ju naturligtvis väldigt speciellt. Va? Jag var ju där, och jag var där när vi gjorde det sista inslaget, och det fanns ju spillror kvar av församlingen. Och när vi visade upp det sista vi gjorde om Åsa Wallow där, så hörde man till slut bara... Den började gråta liksom, och man tänker, varför fattar ni inte detta? Hur har ni kunnat tro så gott om henne hela tiden? Och detta var ju... Då hade det förflutit rätt lång tid och sånt där. Och det är väl också en maktutövning. Religionen måste ju vara det också, tyvärr. Mm. Jag är ju inte religiös, men jag har rätt stor respekt för. Och jag har sett bra saker också av religion. Och, ja, pingstkyrkan i Åstad till exempel, när någon skulle vräkas, en kvinna med många barn och sånt där, så samlade de in pengar. Alla kunde lägga vad man ville. Man tog inte fram, alltså du bara la det och sånt där. Och man klarade det till att börja med i alla fall. Sen kunde man kanske inte göra det i slutändan. Eller jag såg ju till exempel här för något år sedan. Man tog dit till Åstol under ett par veckor till och med. Ukrainska barn, fullt med ukrainska barn. Det är ju helt fantastiskt. Så jag har sett både avarter, och jag har sett det som jag gillar. Och jag tycker... Hur människa är, det är svårt att säga det här med Gud. Du blir ju helt övertygad om att Gud finns. Jag är ju inte det. Och vi kommer ju aldrig kunna kontrollera det riktigt. Utan det innebär ju att det finns möjlighet att titta på saker och sånt. Jag vet ju inte vad som är sant. Jag tror att man kan vara en god... Är du relativist eller moral också då? Vad sa du? Är du relativist eller moral också? Vad menar du med relativist? Alltså att det finns inget rätt och fel. För din granskning bygger ju på att det finns ett rätt och fel. Ja. Så alltså det finns ju moral. Ja. Jo, men den är ju viktig. Och var kommer den moralen ifrån? Ja...
Ja, den kommer väl hemifrån att man ska göra rätt för sig och sådana saker, va? Och nej, men för den bygger på att jag har haft det bra också. Mm. Jag menar, det fanns ju skäl för min ena brorsa kanske att han inte fick bo och ha den gemenskapen som jag hade, och pappa, mamma och alltihopa det här som är viktigt. Så att, det var därför också jag, och att jag har varit framgångsrik i det jag har gjort, vilket har gjort att jag tjänar pengar. Jag har inte behövt liksom fiffla och stjäla och sådana där grejer. Mm. Det är också naturligtvis, gör man det så har det ju med ens livssituation också naturligtvis, även om det alltid är förkastligt. Men någonstans så relaterar du hela tiden till att det finns ett rätt och fel, att det finns en moral. Ja. Och det här bygger ju, religionen bygger ju på att liksom det finns ett tygudsbud, det finns ett rätt och fel som vi alla måste förhålla oss till. Ja, ja. Och då även så att säga, om en predikant gör fel så kan alla fördöma den därför att den har inte följt någonting som är utöver ens personens maktställning. Mm. Kanske lite det jag vill komma till. Vad tänker du om det här kring, också vi får väldigt stark sekularisering i Sverige, ja, att till slut så finns det finns ingenting heligt, det finns ingenting rätt och fel, utan nej, det finns bara människor som blir förbittrade över att de själva känner sig orättvist behandlade, men de kanske själva är i en annan position där de kan utnyttja, så tycker jag att det är helt okej. Okay. Nej, men det är klart att, men väldigt mycket av de kriminella killarna har ju en religiös övertygelse. Men de gör ändå det de gör. Mm. Så att det är ju olika miljöer som skapar olika, vad är rätt och fel och vad ska jag göra för, och ens omständigheter i livet för att ta sig fram. Men när du frågar dem om det är fel så brukar de ofta säga, jag vet att det är fel. Ja. Djupt inne så vet de att det är fel. Och så har de inte orsak till, men det, jag var tvungen för att klara mig där och sånt där. Va? Men just det där, vad som är rätt och fel, alltså det kan man ju i ens beteende, men Gud säger och sånt där. Jag kan sakna det ibland naturligtvis, där den gudstro som jag ser hos människor, den lycka man kan känna i det och sånt där. Kring Gud och andlighet, vi kommer in på det spåret här, vi är inte förberett på det, men står du bakom Jesu moral? Ja, jag tycker, jag har läst Bibeln och jag konfirmerade mig. Jag hade en pastor som heter Bo Ek här i Göteborg, som han och en till medvetet tog sig till Biskopsgården för att de skulle vara ute i en förort och sånt där, va. Och det påverkar mig väldigt mycket, och jag har träffat honom senare. Vad var frågan? Står du bakom Jesu moral? Jesus moral. Även om du tror på Gud, men det Jesus undervisar, den moral han undervisar, ja, står du bakom den? Ja, jag kan den kanske inte i alla delar, men det är väl liksom att hjälpa den fattig. Gillar den regeln, behandla andra som du själv vill bli behandlad. Det är väl jättebra. Mm. Så att, men absolut. Det borde vara självklarheter, men det är klart att det är en moral. Den är revolutionerande. Ja, den är revolutionerande. Mm. Men jag har ju sett till exempel, jag gjorde ju jättemycket om Jehovas vittne, som finns i väldigt, väldigt många länder och har sin huvudsäte i Brooklyn i New York. Och vi var ju där och vi var ju på vissa gudstjänster, och jag har ju sett också där, vi var i USA och gjorde det, där slänger de ut farliga ormar för att se om man är gudstrogen eller inte. Va? Och vid något tillfälle så bet ju ormen pastorn. Oj. Det var ju bra. Men, och det sa vi någonting. Mm. Men Jehovas vittnen, det var en fruktansvärd organisation med också sexuella övergrepp som man blundade för och sådana saker, och gömde undan det, och utfrågningar. Och är det så att någon lämnar Livets ord så får man inte träffa sina föräldrar som är kvar eller något sånt där. Så att, men det du säger, Jesus moral, utan att jag kan den i detalj. Jag kommer ihåg att jag påverkades väldigt starkt av den som ung. Den står jag för. Absolut. Mm. Där är vi överens. Tack så jättemycket, Janne, att du kom. Tack så bra. Och tack du som har lyssnat, och dela gärna med det här på sociala medier, och välkommen tillbaks nästa lördag.
Tack så jättemycket.